här har jag haft lite tur minsann. Jag skulle egentligen försöka hitta en livsmedelsbutik, men jag gick förbi här att tempelgården där jag var och... Ja, vad gjorde jag här egentligen? Firade nyår var det nog faktiskt, ja, precis. Jo, hit var jag och firade nyår för ett och ett halvt, ja, snarare två år sedan. Och nu när jag gick förbi såg att det var sjukt mycket folk som var här. Och visst, det brukar vara folk på sådana här ställen bara i största allmänhet såklart. Men så här mycket, och speciellt så där fint utklädda som de är längre fram också. Utklädda och utklädda, snarare påklädda. Men så jag misstänker att det faktiskt är potentiellt någonting speciellt idag. Och jag har för mig att det är ganska mycket som händer i just september månad och slut på september månad. Och när jag var på väg och promenerade hit också så var det extremt mycket folk överallt som var uppklädda. Och jag misstänker att de var just på väg hit. Det har varit liksom, jag har sett folk vallfärda verkligen som är just så där vackert uppklädda i kimono. Så de här två söta flickorna. Så det, då tänkte jag att okej, det där med att leta en livsmedelsbutik där jag kan handla mat, det kan få vänta. Det är roligare att få gå in hit när det faktiskt ser ut som det gör. Och kunna visa det. För handla mat kan jag göra någon annan gång, eller senare bara. Man ska alltid ta tillvara på tillfället. Det här är ju då andra dagen som jag är här. Det är den 29 september. Och ja, vad ska jag säga? Det är roligt. Det är det såklart. Men det är också... Det känns väldigt konstigt, väldigt roligt just att... Jag kan svära på att jag var här liksom bara för en månad sedan, en vecka sedan. Det känns inte som ett och ett halvt år direkt. Men ja, det är otroligt hur snabbt tiden går och hur ändå snabbt man kommer tillbaka in i vardagen. Det enda som känns jobbigt, på ett tråkigt sätt dessutom, det är just det här med att prata språket. För jag är långt ifrån lika duktig på det och van vid det som jag var när jag höll på att plugga här. Vilket ju egentligen kommer naturligt antar jag. Men just att under ett och ett halvt år nu, sen jag pluggar här, att inte ha pratat någon japanska vardagligt för nöjes skull, så att säga. Det gör ganska stor skillnad verkligen. Och av den anledningen så stakar mig en hel del och känner inte att jag är riktigt hemma på språket helt enkelt. Men det ska bli komma. Jag behöver vara här ett par dagar till. Nu ska vi se vart det här bär hän. Jag tänker mig att när så många människor dessutom går just här så bör ju det också betyda någonting att... Och jag minns inte så mycket av det här stället när jag var här och firade nyår. Dessutom var det väldigt mörkt då, för vi var ju här kvällstid såklart. Och med vis mening, jag både Robert och Tiara. Och jag undrar om inte Mark var med också. Jo, det var han. Klasskamrater och de som jag bodde tillsammans med. Om jag gör så här. Så undviker vi dem. Oj, vad fint det är här. Herre jösses. Jo då, jag är ju jätteglad över att vara här igen. Det behöver jag nog inte säga. Jag tror det syns på de bilder jag har tagit där man ser mig själv också. Det är inte så många ännu, men... Ja, det är... Åh, de där bergen. Det är så fint. Totoro-bergen och skogen liksom. Man vill ju bara upp dit och så vill man upptäcka att det bor något ludet stort och grått där. Det är så det ska vara ju. Och i vattnet finns det fiskar. Där ser man. Men ja, jag ville bara göra en snabb liten filmning just nu. Vi får se om det blir säkert mer på det här området i alla fall. Men jag ska inte stanna här för länge ändå. Hade inte tänkt mer än kanske en halvtimme, 45 minuter. Så att jag ska liksom kunna söka vidare. Dessutom har jag parkerat cykeln på ett kanske lite dåligt ställe egentligen. Jag vet att det här templet har liksom en cykelparkering för sig själv, så att säga, som är offentlig. Men jag parkerade på ett helt annat ställe med en butik för att jag skulle in dit bara och köpa någonting att dricka och springa snabbt på toa. Och så råkade jag se då att oj, vad mycket folk det var här. Observerat, den där fågeln som står där faktiskt är på riktigt. Det är inte en sten. Jag förstår att det kanske är svårt att tro mig just nu för den rör sig jävla tynt, men där.
ser man lite grann hur det sker. Hur som helst, jag ska kanske äta glass. För nu vart jag jättesugen när jag såg glass. Men jag ska gå omkring lite grann och så ska jag se vad det här området har erbjudit just nu. Det är ju jättevackert här. Och så sen just att det är så många som är så där vackert utklädda med sina kimonos. Det ska bli kul att promenera runt lite grann och fota lite grann. Och så ser vi väl om jag inte återkommer med en liten video till. Om inte annat så när jag lämnar området bara för att säga hej då så att säga. Men vi ses snart igen. Tjingeling! Ja, jag gick inte så långt från det där ståndet där de sålde glass, vilket är alldeles framför mig just nu. För jag bara var tvungen att köpa en sån här, en 50-50, eller en mixu som de kallar det för. Att det är både då grönt te och vaniljglass. Och det här är jättegott. Det är det verkligen. Jag tycker hemskt mycket om att ha grönt te i just glass. Det är riktigt gott. Jag är inte jätteförtjust i grönt te som det är. Försöker att vänja mig lite vid med, för det är lite av en vanlig sak, det är det absolut. Åtminstone om man ska dricka det som det är. Men så här, i glass, skitgott. Och en vän till mig, Hime, hon brukade, eller Himena, men jag var med att säga Himenchan. Hon brukade göra egen sån här grön teglass när vi såg hemma och tittade på anime. Tillsammans med även Martin kan jag nämna. Och den var också jättegod, den hon gjorde hemmagjord. Riktigt, riktigt bra glass. Men det här är jättegott tycker jag. Man kan ha nog lite svårt för smaken till en början kan jag tänka mig. För grönt te är väldigt, väldigt speciellt. Och det är därför man behöver som vänja sig in vid det när man ska bara... Om man bara dricker det som det är. Och jag har som sagt ännu inte kommit så långt. Min polare Martin Larsson, han dricker ju som att det vore vatten. Nästan i alla fall. Men för min del så, ja. Det här funkar. Så nu ska fortsätta gå. Här längs med. Ville bara visa upp den här egentligen. Och så fort jag har slurpat i med den här. För den smälter ganska fort. Det är jättevarmt nu. Det är typ 26 grader och sol. Jag kommer förmodligen bli bränd. Jag är jätteorolig. Nej, det blir nog inte så mycket mer än så här ändå. Allmänt fint i området. Vilket jag ju visste sedan tidigare. Jag har ju varit här och promenerat som sagt. Och ja, det var en väldigt god glass. Jag undrar om jag potentiellt ska äta någon grej extra. Som är matig när jag ändå är på ett sånt här ställe och man kan få ta på det. Ja, det är väldigt fint. Fin outfit. Och annars så tänkte jag nog faktiskt bege mig ändå. Klart att det känns lite tråkigt, nu skulle jag kunna vandra här hur länge som helst. Men jag har ju jättemånga dagar på mig också, jag kan komma tillbaka hit. Framförallt när det inte är lika många turister. Bara för att det känns tråkigt att se helt enkelt västerlänningar överallt. Och nu är jag ju en västerlänning själv förvisso, men jag är som inte här på samma sätt ändå tycker jag. Som alla de andra är. Så, ja. Nej, men som sagt, jag tror jag kommer hellre tillbaka hit ändå när det är lite mindre folk helt enkelt. För jag skulle vilja se om man kan ta sig upp dit. Det såg eventuellt ut att finnas en stig dit upp. Problemet var bara att när jag kände äventyrslusten komma och det fanns en massa små mysiga såna här vägar typ som jag promenerade längs med och förbi. Då såg jag en jättestor, jättegrön, jätteavlång spindel. Och sen, hör och häpna, försvann all min äventyrslust. Så att, ja, det tog lite grann, tog livet ur mig eller någonting. Men så att, som sagt, därför så väljer jag ändå bara att helt enkelt ta mig tillbaka. Ni har i alla fall fått se lite grann av hur det ser ut här. Det här är ett jättefint, som sagt, tempelområde. Det är fantastiskt, fantastiskt stort. Och just att det brukar hända en hel del grejer här, överlag bara. Man firar nyår. Man har även, vad heter den? Bönfestival kanske? Jag har glömt bort namnet på några av de festivaler som jag annars har känt till som brukar vara. Men det brukar hända lite fina saker här. Så det här är ett tempelområde man absolut ska gå till. Jag får väl helt enkelt skriva här på YouTube vad den heter någonting så att folk vet vad det är jag menar. För jag kan inte komma på för att glatta livet vad den heter just nu. Men så som sagt, jag... där ska jag hålla. Jag väljer att avsluta här och nu ändå. Jag ska se till så att min cykel inte blir bortforslad av någon anledning. För att de är ju lite hårda på det där i det här landet. Och så ska jag som sagt egentligen leta upp något ställe där jag kan handla lite mat. För jag vill som ha det där ur vägen så att säga. Jag vill kunna göra min egen mat där hemma.
Och jag måste bara få tag på fler ingredienser än vad jag redan har gjort. Jag bara handlade en liten sväng. Och där bröts det tydligen för att jag har jättelite utrymme. Och även väldigt lite batteri på mobilen. Så att vi gör det här kort. Så att jag går hem nu helt enkelt. Eller jag går inte hem, men jag fortsätter och gör någonting annat istället. Och så ses vi i en annan video. När jag är med min videokamera istället för bara mobilen. Ses tills dess. Ha så kul.